خمسة. Fem. Fem. البلدان واللغات ليندر اسبروك ليندر جون من لندن جون افرن لندن جون افرن لندن تقع لندن في بريطانيا العظمى London ligger i Storbritannien. London ligger i Storbritannien. Han talar engelska. Han talar engelska. Maria min Madrid. Maria är från Madrid. Maria är från Madrid. Madrid. Fie, Espanja. Madrid ligger i Spanien. Madrid ligger i Spanien. Hjärtat talar Espanja. Hon talar spanska. Hon talar spanska. Peter och Marta min Berlin. Peter och Marta är från Berlin. Peter och Marta är från Berlin. Berlin Berlin ligger i Tyskland. Berlin ligger i Tyskland. Talar ni tyska båda två? Talar ni tyska båda två? London London är en huvudstad. London är en huvudstad. Madrid och Berlin är också huvudstäder. Madrid och Berlin är också huvudstäder. Madrid och Berlin är också huvudstäder. Huvudstäderna är stora och bullriga. Huvudstäderna är stora och bullriga. Frankrike i Europa. Frankrike ligger i Europa. Frankrike ligger i Europa. i Afrika. Egypten ligger i Afrika. Egypten ligger i Afrika. تقع اليابان في آسيا. جوبان تقع في آسيا. تقع كندا في أمريكا الشمالية. كندا تقع في أمريكا الشمالية. تقع هندا في أمريكا الوسطى. Panama ligger i Mellanamerika. Panama ligger i Mellanamerika. Brasilien ligger i Sydamerika. Brasilien ligger i Sydamerika.